Ja, jag företräder nu gudalandets urfolks världsordning. Jag är urklagare i densamma. Jag heter Lars Rutger Solstråle. Och det här är ett grundläggande dokument för att upplösa den romerska tyranniet som vi nu är underkastade och ska då överföra världens egendom till urfolken och gudalandet. Och det sker i och med detta dokument. Ja, urfolk, Östersjö urfolkstinget av gudalandets urfolksvärldsordning. På engelska, Baltic Sea Indigenous Court of Indigenous World Order of Godland. Ja, detta är nu tingsbefallningen. Befallning att åtlyda detta tings domslut. Domen från detta ting i ärende nummer 199, utfärdat av Leif den första av gudalandet mot utländska businesskorporationer i vilket land som helst, som låtsas vara legitima regeringar för folkets stater, varande satanistiska korporationer av imperiesyndikaten engelska kronan. Crown, the crown kallas det på engelska. Vatikanen, Noahid, Sharia, asiatiska, de amerikanska slavstäterna, etc. Med miljoner av DNB och UPIC. DNB.com, UPIC. Och det är då detta. Denna bunt utav registrerade företag. Ja, det var dnb.com, UPIC, som nu har visats. De dödsläger businessföretag, såsom telekom, mikrovågsbaser och vapeniserad vaccin. Vapeniserad är ett svensk översättning av det engelska weaponized. Det betyder att det är omgjort till ett vapen. Vapeniserad drogindustri. Pharma kallas på svenska läkemedelsindustri, etc. Här kommer nu fyra punkter. Härmed befalls att en egendom, förmögenhet och rörliga tillgångar av drogindustrin, telekom och militära korporationer samt deras bundsförvanter härmed och för evigt är förverkad. Till att vara medborgarråds statlig egendom för att förhindra vederbörligen dömda drogindustri, mikrovågs och andra brott mot mänskligheten.
Och punkten 2. Befalls att all världsvitt historiskt, statlig och lokalsamhälles egendom. Egendom skött av socken, härad och motsvarande. Publikt är återtagen och är deklarerad vara områden ägda av medborgarna och skötta av lokala vise. Till urfolk och nationalstatsmedborgares lojala ledare. Som under ed och i kontrakt med urfolksvärldsordningen av gudalån landets diarker, diarks of the indigenous world order of Godland, förkortats IWOG. Då kommer vi till punkten 3. Det befalls vidare att tjänstemän, prästerskap och anställda av dessa korporationer ska omorganisera dessa korporationer till att stå i kontrakt med IWOG, och det ska inte hindra, uppehålla eller störa fredligt tillträde till lokala urfolk, för lokala urfolk verifierade och validerade människor till dessa publikt återtagna lokala urfolks medborgarråds statliga egendomar. Punkten 4. Polisen och ordningsvakterna i Sverige och hela världen är härmed deputerade till att bistå i genomdrivandet av denna tingsrättsbefallning och att skydda folkets rätt att fredligt omorganisera och styra de återtagna transhumanism-krigförande korporationerna. För att stiga åt sidan och avstå från att ingripa gentemot genomdrivandet av denna lagar naturens befallning. Detta är utgivet år 1919, 15 september klockan 14. Denna tingsbefallning är i kraft per detta datum och auktoriteterna av Common Law Court samt Jus Gentium. Jag tror att du sa fel datum. 1919 sa du. Det står här. Alltså 2019 ska det vara förstås. 2019 är den av denna. Du får läsa upp det en gång till. Detta är... Ja, denna befallning är utgiven 2019. Den 15 september klockan 14. 5 september är det. 5 september, ja. Du får läsa en gång till. Du sa 15 september. Mm. Ja, denna befallning är alltså utgiven år 2019. Den 5 september klockan 14.00. Denna tingsbefallning är i kraft per detta datum under auktoriteterna av Common Law Court samt Jus Gentium. Det är alltså Jus Gentium med den mellanstatliga rätten. The Law of Nations samt urfolks världsordning av gudalandets ting, Ingenious World Order Court of Gotland, av Gotland, Jordbro Sverige. Och denna urklagare i nämnda nya världsordningar, Lars Rutger av Gudalandet. Och min telefon är 046 702. Men nu blev det fel. Du sa i nya världsordningen. Du jobbar ju inte för nya världsordningen. Det är New World Order. Det är ju engelska för samma sak. Men vi arbetar inte för New World Order. Nej. Men det blev så. Du sa nya världsordningen. Ja, vilken nya är frågan. Vilken som är nyast. Det är bäst att inte använda den kombinationen. För det är ju New World Order. Kör det en gång till.
Ja. Jag vet inte varifrån du menar det kom. Det är där du pratar om dig själv och din urklagarskap. Ja. Ja, som sitter här är alltså urklagare i Indigenous World Order Court of Gotland, Jordbro, Sverige. Lars Rutger av Gudalandet. Och min telefon är 0046 702 638 118. Alltså 046 702 638 118. Basic and versus World Order Court of Gotland befallande denna dag 5 september år 2019 med den presiderande domaren eller magistrat Worldcon, King of Urfolksstaten. Kung, det skulle vara på svenska det här. Ja, det står kung. Och inte Worldcon, men Världscon. Det ska vara på svenska det här. Ja, Världscon. Du ska börja igen. Så det här beslutet är taget av honom. Du är ju bara registrator. Så börja igen. Detta dokument är härmed registrerat, utgivet av Basic versus Indigenous World Order Court of Gotland. Inte Basic, Baltic. Ja, just det. Börja igen. Baltic Sea Court. International. Indigenous. Indigenous World Order. Men det måste börja igen. Man kan inte... Baltic Sea Indigenous Court. Indigenous World Order Court of Gotland. Befallande denna dag 5 september 2019. Med den presiderande domaren eller magistrat. Världskon, kung av urfolksstaten MSS, Leif den första av Gudalandet. Telefon 0046 381 203 50. 0046 381 203 50. World Order, www. Love Order Info. Staterna Kungariket Sverige, www. MSS Legenet. Lettlands Republik, www. La Bie. Alltså, ska man in på nätet där så är det stort L, litet A. B, stort B, litet I, E, streck, eller punkt ska det vara, LV, med små bokstäver. Ja. Och för Kungariket Sverige var det alltså www, stort M, stort S, stort S. .lege.net.